41-46 eller 52-17. Hur många kubikmeter är 3? Okej, vi ska omvandla 3 kubikdecimeter i kubikcentimeter. Så det betyder 3 multiplicerar med 1 decimeter, multiplicerar med 1 decimeter, multiplicerar med 1 decimeter. Så har vi 3 multiplicerar med 1 decimeter i centimeter är 10 centimeter. Multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter. Så har vi 3000 kubikcentimeter. Eller 3 kubikdecimeter. Då vet vi att 1 decimeter är 10 centimeter. 1 decimeter är 10 decimeter. Centimeter, inte. Centimeter, förlåt. 1 decimeter är 10 centimeter. Så får vi också den blir 1. Då har vi 3000 kubik centimeter. B. 7,5 kubikdecimeter. Så har vi 7,5 multiplicerar med 1 decimeter, multiplicerar med 1 decimeter, multiplicerar med 1 decimeter. Det är jobbigt bara, men det är lättare för lärare att förstå om ni gör på det här sättet. Så 7,5 multiplicerar med 1 decimeter är 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter. Så har vi 7500 kubikcentimeter. Ska vi titta på C? 6700 millimeter. Så vi vet att 100, 10 millimeter är 1 centimeter. Eller 0,1 millimeter. Nej. Okej. 1 millimeter menade jag. Är lika med 0,1 centimeter. Okej. Vi kan använda den. Så har vi 6700 kubikmillimeter. Samma sak som att skriva 6700 multiplicera med 1 millimeter. Multiplicera med 1 millimeter. Multiplicera med 1 millimeter. Då har vi 6700 multiplicera med 0,1 millimeter. Nej, centimeter nu. Det var fel. Centimeter multiplicerar 0,1 centimeter multiplicerar 0,1 centimeter. Då får vi 3 decimaler, 1, 2, 3, så har vi 6,7 kubikcentimeter. Ett annat sätt är 6700 kubikmillimeter. Det vet vi att 10 millimeter motsvarar 1 centimeter. 3 sådana. 10 millimeter. 10 millimeter. Det är samma sak att skriva. Den här blir 1. 6700 dividerat med 1000 kubikcentimeter. Så har vi 6,7 kubikcentimeter.